Ja, hej allihopa! Autores här tillbaka och som ni kan se, ny bakgrund. Ja, jag har flyttat nu. Det här är inte mitt sovrum utan det är mitt kök ex vardagsrum. Så framöver så lär det vara den här bakgrunden ni får vänja er vid när jag spelar in spelningar, reaktioner, diverse. Och på tal om det jag tänkte göra den här gången är faktiskt en trailer-reaktion som jag inte gör allt för ofta. Men för den här vill jag göra Sonic 3, svenska trailern. För att de tidigare Sonic-filmerna har jag sett båda två på svenska, på bio, en gång var. Och sen har jag inte sett dem efteråt, lustigt nog, men... Det är lite tack vare Christian Hedlund som spelar Sonic i de här dubbningarna. Jag tror att i första så fick han hjälpa till att översätta lite manuset. Tvåan tror jag att han fick översätta. Och nu trean ska han översätta den. Så ja, hur som helst, om ni undrar och inte vet vem tusan Christian Hedlund är, så är han en röstskådespelare som också är nörd som jag. Jag lägger länkar här, länk i beskrivning, länk här i videon, så kan ni gå till hans kanal och kolla in, för han har en hel del roliga grejer nu om Sonic. Han har ju bland annat gjort rösten i Sonic Prime, där jag också tror att han översatte. Och han har faktiskt översatt en av bästa filmerna jag har sett, Spider-Man Across the Spider-Verse. Men nog om det, nu ska vi som sagt se på Sonic 3-trailern på svenska och se vad den bjuder på. Då kör vi! Sonic, du hittar en familj till slut. Försök hänga på! Jag vet att inte han flyger. Men du har aldrig tummat på vem du är. Här är du. Precis. I lungorna. Eller hjärtat. Vi har en allvarlig säkerhetsincident. Ja, hej. Det är den rösten. Vad tusan heter han? Skriver här. Hjälp från Sonic-teamet. Sonic-team. Okej, som officiellt liknar ingenting du sett på tidigare. Shadow. Din och Shadows historia liknar varandra mycket, Sonic. Men du hittade familj och vänner. Medan Shadow bara för hans smärta och förlust. Nej, han är så jädra edgy. Vi har en vild utomjording lös. Hur fångar vi den då? Ska vi börja leta vid eldbollen? Jag älskar det. Det är klart vi börjar vid eldbollen. Ja, ah, de är Team Sonic. Han är mycket mer imponerande än den förra igelkott jag slogs mot. Alltså, jag står liksom bredvid dig. Vilken färglig ni är då? Vi är inte här för att slåss. Fast vet du, Sonic, jag tror jag har ändrat mig. Yes, på honom, Knuckles. Jag menar på honom, Shadow. Oj, jag... Jag såg någon jämföra det där lite med Cell mot Vegeta. Så, ja... Jag hoppas det där är lite mer än bara en halvtimme. Oh. Alltså det helt håller på spelet här. Jag kan inte fatta att jag säger det här. Men vi behöver en IV5. Nej, han... Det är ingen bra idé. Som att det har stoppat mig förut. Yes. Han är tjock, Eggman. Vi har besök. Det här är bedrövligt, Robotnik. Till och med för dig. Vi behöver din hjälp. På ett enda villkor. Kolla då. Kan ha en av allihopa nu också. Och göra Metal Sonic. Om jag inte får härska över världen så kan jag lika gärna rädda den. Nej. Det behöver sys ut. Men jag har inget material till något sånt. Det har jag. Jag gillar faktiskt han som gör svenska Eggman. Åh, han får motorcykeln. Vad har du gjort för något? Vad är det där, Shout? Ja, oh, han gjorde Akira-grejen. Varför gör de alltid Akira-grejen med en motorcykel? Välkommen hem, min gosse. Pappa? Det är inte möjligt. Inte det? Det kan inte vara. Jo då, jag är ju... Är du? Fafa. I egen hög rynkighet. Ja, yeah, han spelar sig själv, tror jag. Det är ingen annan skådis. Mm-hmm. Ärligt talat, inte mycket... berättelse i den där. Det är ju bara, här kommer Shadow, vi slåss, pang. Men jag menar, det är första lilla teaser-trailern. Jag har gillat de svenska rösterna än så länge. Och visst, det är lite mer action, det är lite mer
grejer med de här, vad ska man säga, organisationer där, militären och sånt, som tar hjälp av Sonic och med hans vad nu, som sagt, jag har bara kollat de här filmerna en gång var, så jag vet inte namnet på alla de här människokaraktärerna, för seriöst, jag är en av dem som tycker att de är lite småtråkiga. Och vi får se, den här filmen kommer det säkert vara samma sak, men vi får se, det kan vara kul med all action och sånt. Visst, det kommer vara ensidigt i början och sen någonting hittar de, men vi får se vad det är. Jag hade gärna velat att de gjorde Metal Sonic, men det kanske de gör sen med Eggman. Vi får se. Men vi kollar om lite bitar. Där hade vi. När Cell sparkar Vegeta i magen. Den här vill jag se bara. Alldeles förstås. Uff. Det ser riktigt intensivt ut. Jag gillar det. Det var någon som sa att det var den här fängelseön. Men de lär inte, det ser inte ut som att de gör det där som de hade i Sonic Adventure med här är Shadow, vi tror det är Sonic, vi måste arrestera Sonic, men vem vet, de kanske gör någonting. Så ja, inte så mycket mer att säga. Jag kommer väl gå och se den här och se vad Christian Hedlund har kokat ihop. Och om det här är Jimmy Drissel som gör Shadows röst i den här Sonic Prime. En riktigt bra röstskådespelare faktiskt. Men det var det för denna lilla reaktion. Så ha det gott, hörni!